Tjena! Ja, idag är det lite kyligare. Det är minus 8 grader enligt hustermometern. Men enligt den här så är det, ja, det är minus 8 grader ute. Och jag tänkte kika på hur olika bränslen beter sig. Så det är ju så, när man har legat ute en natt eller flera i den här kylan, då är vattnet är is på toppen. Vattnet är kallt, kokkärlet är kallt, brännaren är kall, framförallt bränslet är kallt. Och vilket bränsle funkar bäst när det är minus 8 grader? Så det tänkte jag testa. Så jag har skramlat ihop några olika varianter här. Här ute så har vi fast bränsle, S-bit. Här har jag laddat på med 4 stycken sådana här små 4 grams bitar. Och det här är 9 deciliter vatten. Den kommer att ha tufft med det. Och här har vi en spritbrännare i ett jägarkök. Och i den så är det tenol som ska vara typ det bästa. Och jag har mätt upp också hur mycket bränsle det är i varje tub så att säga. Och även veden. Så jag ska mäta sen efteråt, tänkte jag, se hur mycket ved eller mycket bränsle det går åt för att komma upp i kokpunkt i vattnet. Så här är 1 liter vatten. Och det är ju som sagt is på vattnet just nu. Det står 0 grader på den här termometern. Och här har vi gasol ifrån Biltema. Och allt det här har stått ute över natten. Och det är en sån här 230 grams tub. Och det här är en blandning av butan, propan och isobutan heter det, va? Det är det som gör att det funkar bättre när det är kyla. Och jag har gjort ett litet vindskydd och reflektor till den för att hjälpa den så mycket som möjligt, för den kommer att tufft. Samma sak med fastbränslet, där hjälper jag lite grann. Och sen så har vi ved. Och här är också 1 liter vatten och här 1 liter vatten i alla de här. Och här ute på kanten så har vi bensin. Och det bästa är ju kemiskt ren bensin, eller white gas på engelska. Men det hade jag inte just nu, så att det blir alkylatbensin, vilket är som vanlig bensin, bara att de säger att det är 99% renare. Så det är utan bly och sånt. Så ska vi testa med den. Och jag tänkte väl dra igång de här. Och jag kommer att börja med att ha termometer på de jag tror kommer att funka bäst för. Och så får vi se hur det går helt enkelt. Ja, vi kan vi börja tända upp här då, S-bit. Den kommer ju ta längst tid för, antar jag. Jag har haft den här i fickan så att den ska hålla sig lite varm. Så, där brinner de. Sätter vi på den där. Vi ser hur lång tid det tar för den. Lilla stackaren. Och sen så tar vi... Jag kommer att köra lock på allting också.
lite svårtömd. Nu brinner den. Bra, på med den. Den kommer att ta en stund för. Jag tror att vi lägger på locket helt där. Så tar vi gasol. Där kom den igång. Av det här locket också. Jag tror vi kör termometern in här faktiskt. På det sättet. Sådär. Den här rackaren ska ju förvärmas. Börjar man med att pumpa upp lite tryck i flaskan. Öppna den här ventilen. Och så ska vi ta och öppna den här ventilen. Så att vi skvätter ut lite bensin. Så ska den få värma upp lite. Jag sätter på den här. Det är en liter vatten i den här också, liksom den här. Man brukar låta den här första lågan brinna ut nästan. Så testar man att dra på bensinen eller bränslet. Så brukar det få fart. Där kom den igång. Ja just det, har ju vindskydd också. Men vi kör på här ska vi se. Jag kan sätta en stor dostadigt där. Här har jag en... här 4 grader var det vattnet ser här. Den här termometern. 5 grader nu. Tuffa på.
veden här är ju ganska kall också, så att den är lite svårare för den att komma igång. 54 grader på den här. Vad är det här då? 57. Där ska vara schysst. Här var det varmt. Vända på den här tänkte jag. Det är motsvarande som den här. 63 grader. Här kan inte komma långt. Åtta grader. Det är fan varmt. Fyrtiofem grader. Sjuttiofyra grader. Nu börjar den här komma igång. Så släcker den här bakom. Upp till 6 grader. Upp till 6 grader också. $103 grader. Nej. Ja, den får ge upp den här. 86 grader fortfarande. Ja, det kokar. Det är 100. Det är över 100 grader. Den varm. Stäng av det här. När man stänger av ska man vända på flaskan. Så. Här, då. Ja, här kokar det också nu. Yes, 101 grader. Stäng av den.
låta den här brinna ut på bränslet som är i slangen. Ska vi se hur det går här då. Jag flyttar över den här termometern hit kanske. Så. 40 grader i det här vattnet. Och det där börjar bli ljummet. Ganska stökigt att hålla på med 5 kök samtidigt kan jag säga. Bra minuter nu. Verkar så. Och här då. Så rök i ansiktet där. Nu är vedköket igång i alla fall. Så mycket kan komma upp med här. Svårt att se på termometern. Ja, den här går att droppa snabbt nu där den är på 50 grader. Petar i den. Det var lättare att se på den här termometern. Ja, det går att se på den här också nu. Stoppa ner den här. Den är på 30 nu. $50 visar den där. Frågan är om man behöver ha någon med bränsle i den här. En pinne, 2 kanske. Nu tror jag inte att det kommer behöva
oss nog med den där. Här uppe är 69 grader. Den här är lite långsam i starten. Men nu är 71 grader där faktiskt. Så mycket det här. Ja, 60. Ja, den droppar ju ganska snabbt när man tar ur den. ...73 grader. Har det brunnit ut här eller? Ja, det har brunnit ut. Nu petar väl i några till då, är det nog varmt. Det är på fesjummet. Vi tar 1, 2, 3. Vi tar 4 till här då. — 83 grader. Här är den uppe i 80 grader. — 85 grader. Här är varmt nu. — 89 grader. — 91 grader. Här var uppe 89 grader nu såg jag. 93 grader. — 94. — 95. — 96. — 93. — 98. — 99. — 100 grader. Nu kokar det här. — 100 grader. Bra. Sätter vi på locket. Kräver elden där. Den här är uppe på 95.
så här att vi tar och flyttar över termometern till spisen här. Det är 3 där. Så. Den är på 55 grader. Nej, 62 nu. 65. Okej, den var på att justera sig lite. Så ut här då. Nittio. 97. Den är på 70 grader nu, Espit. 98. Espit är på 73. Oj, det håller på att brinna ut här, ja. Det är därför som det inte stiger värmen. Med vedköket så bör man ju vara och tänka på att fylla på med bränsle hela tiden. Nu var uppe i 98 grader och så var det bara kol kvar där nere. Samma sak med Espit-köket här då. De brinner ut rätt snabbt de där små bitarna. Den är uppe i 77 grader nu förresten. Nittioåtta. 98,5. Nittionio. 99,5. 100. Där är 100. Jag kokar den. Här får vi låta brinna ut. Hopp. 82 grader Espit. Köket uppe i nu. 83. Åttiofyra. Kanske inte kan se där i kameran. 85. Det finns fortfarande bränsle kvar. 86. Jag har hört att med sån här fastbränslekök då, Espit typ, så är det svårt att kunna få upp det till kokpunkt. Det var jättelänge sedan jag provade den där. Och den har en liten ett litet kärl till sig, den här brännan, som brännan precis går ner i. Jag tror att den rymmer kanske ett par deciliter. Och den har jag använt för länge sedan och koka upp lite vatten i då för att få chokladkaffe. 89 grader nu. Jo, den kommer nog upp i det där. Och då har det gått åt 8 stycken 4 grams Espit tabletter i så fall. Om den kommer upp i 100 grader så småningom. Nu är den uppe i 91. Jaha, vad ska man säga då?
Gasen funkade faktiskt bättre än vad jag trodde. Och bensinköket, det funkar väldigt bra. Vedköket lite snabbt, eller förlåt, det tar ju lite, vedköket tar ju lite tid att få igång. Och i synnerhet som veden också har legat ute och då kan vara fuktig och kall. Nu var den torr faktiskt, ganska torr. Men det är ju kallt ute. Och spritköket är ju långsamt. Det är det ju. Men med spritkök så man ser ju lätt hur mycket bränsle man har hällt ner i brännan. Och sen räcker det ganska länge. Det är sällan man behöver fylla på om det inte är någon långkok. Så på så sätt är det bra. 97 grader nu. Esprit. Kom igen nu. Meta-tablettköket. Kom igen nu. 98. $99. Ja, kom igen nu. Nu är det nära. 99 grader. Och 100. Där kom det. Bra. Då är den klar. Vi tar och lyfta av den där. Så ska det få brinna ut. Det blir en del avlagring av de här metatabletterna. Helt klart. Inte så roligt om man tar och vårdar lite. Och de här metatabletterna brann ju nästan helt här. Det är bara pyttelite kvar. Det är kanske en halv tablett kvar där. Jaha. Det var det. Så jag tycker nog att vinnaren är bensinköket eller multifuel. Det som är bra med det här köket är att man kan ju även koppla på en gasflaska här. Och då kan man ju bara ställa den upp och ner. Så det blir effektivare när det är kallt ute. Så jag tycker Biltemas gas funkar faktiskt väldigt bra när det är -8. Men den hade inte riktigt samma effekt som när det är plusgrader ute. Och sen ved går alltid att elda även när det är kallt. Bara torrt. Och sen spriten då. Spritköket som funkar bra också. Men det tar lång tid. Så 1, 2 och 3 om man tänker på tid. Men sen när det blir ännu kallare, då tror jag att gasen får svårt. Och då kommer det vara bensin och ved och sprit som kommer att funka. Men fördelen med ved är att det finns ju, hela skogen är ju full av bränsle till den här veckan. Den här kan man ju ha olika bränslen till då. Dels gas kan man ju köra den här. Och det är det som är bra när det är inte allt för kallt då, fast plusgrader.
Och sen rekommenderar de kemiskt ren bensin. Och som sagt, det är ganska dyrt och så hittar man det kanske inte överallt. Jag hittar inte det nu då, så nu kör jag alkylatbensin som är den näst bästa. Annars kan man köra vanlig bensin och ska man undvika blyad bensin. Eller så kan man använda fotogen. Fotogen är ju säkrare än bensin för det har ju mindre benägenhet att flamma upp. Och man kan även köra diesel. Men kör man fotogen och diesel då måste man göra rent de här grejerna oftare. Medan om du kör på gas eller kemiskt ren bensin eller möjligtvis alkylatbensin så blir det inte lika skitigt helt enkelt. Ja, det är väl det. Tack för idag. Vi hörs. Hej.